Välkomna ombord hos Primera Air. Er trivsel och säkerhet är viktig för oss, därför ber vi er nu om er uppmärksamhet när vi går igenom säkerhetsföreskrifterna ombord på denna Boeing 737-800. Handbagaget ska placeras på hatthyllan eller under sätet framför er. Passagerare på de främre raderna eller vid nödutgångarna ber vi lägga allt handbagage på hatthyllan. Och tänk på att vara försiktiga när ni öppnar hatthyllorna eftersom föremål kan ramla ut och skada er eller medpassagerare. All elektronisk utrustning måste vara avstängd under start och landning eftersom de kan störa flyginstrumenteringen. Andra apparater som innehåller radiosändare eller mottagare måste vara avstängda under hela resan. Före start och landning ber vi er att fälla upp era säten i upprätt läge med armstöden nedfällda och fälla upp och låsa fast bordsskivan samt att dra upp fönsterskydden. När säkerhetsbältesskylten lyser, spänn då fast ert säkerhetsbälte. Bältet kan justeras genom att dra i den lösa änden. För att öppna bältet, lyft på spännet. Vi rekommenderar att ni alltid har bältet stramt och lågt fastspänt under hela flygresan. Det här flygplanet har 4 dörrar. 2 i den främre delen och 2 längst bak. Varje dörr är utrustad med en nödrutschbana som aktiveras när dörren öppnas. Det finns även 4 fönsterutgångar över vingarna. Alla utgångar är tydligt rödmärkta. Nödrutschbanorna på dörrarna kan tas loss från flygplanet och användas som flytanordning om nödvändigt. Se nu efter var du har närmaste nödutgång. Om ett nödläge skulle inträffa kommer ljusmarkeringar längs mittgången att visa dig till närmaste utgång. Tänk på att din närmaste utgång kan finnas bakom dig. För er bekvämlighet är lufttrycket i kabinen noga kontrollerat. Om det skulle uppstå ett nödläge kommer syremasker att automatiskt falla ner ovanför dig. Dra då masken mot dig med ett kraftigt ryck, placera masken över näsa och mun med hjälp av snörena och andas normalt. Ta på dig din egen mask först innan du hjälper andra. Ha masken på ända tills besättningen meddelar att den kan tas av. Det här är en rökfri flygning. Därför är rökning i kabinen eller på toaletterna strängt förbjuden. Din flytväst är placerad under din stol. Ta på flytvästen genom att först dra den över huvudet. Säkra den sen genom att dra bandet runt midjan och dra åt i bandets ände. Blås upp västen först när du har lämnat flygplanet genom att dra i de röda stropparna. Använd munstyckena om västen inte blåser upp sig tillräckligt. Lampan tänds automatiskt endast i kontakt med vatten. Vi har även specialanpassade flytvästar för små barn. Mer information hittar du på säkerhetskortet i stolsfickan framför dig. Du kan förstås också fråga någon i besättningen när de strax kommer ut i kabinen för att göra en slutlig kontroll. Nu tackar vi för uppmärksamheten och önskar en trevlig flygresa.